shop. On is it the nursery set? It's my new baby. Okej, så idag tänkte jag berätta för er hur ni som inte tränar på gym ska liksom våga börja träna på gym. Det är en fråga som jag får ganska ofta ändå. Och jag har skrivit några blogginlägg på ämnet, men jag tänkte att jag kör en video också för att det är lättare att göra. Så här kommer några tips på hur du som verkligen inte tycker om, eller som inte vågar träna på gym, ska börja våga träna på gym. Okej, så punkt nummer ett är att kika in, alltså kolla dina vänner på Instagram och Facebook. Om du inte vet någon som redan tränar på gym, så kika. Och för de flesta som tränar på gym brukar lägga ut bilder på att de tränar på gym, så det är ganska lätt att hitta dem. Och leta upp någon och häng med den och prova. Säg bara så här: jag skulle vilja börja träna på ett gym, men jag vet inte om jag kan få hänga med dig. Så kanske du kan visa hur det funkar på ditt gym. Bra, enkelt, häng med någon. Det brukar ofta vara gratis att testa på för de flesta gym en gång. Så det är gött. För att alla gym vill ha fler medlemmar, och då behöver de få testa på. Punkt nummer två är att kolla in ett gym som... om du hittar något som är så här nybörjarvänligt. Vissa gym är lite mer nybörjarvänliga än andra. Vissa är mer så här hardcore bodybuilder. Så det är inte så roligt att träna där alltid, utan det roligaste kanske är att träna på ett typ Friskis och Svettis gym, där det kommer vara mer så här, kör lite biceps, chill lite. Så kolla runt i din stad, vad finns det för olika gym? Gå till ett nybörjargym. Sen kan det också vara väldigt bra att gå till ett sånt här, jag vet inte, hardcore gym eller vad man ska säga, för där brukar det finnas otroligt mycket kunskap. Ibland lite för mycket kunskap, för att folk vill trycka på dig kunskapen. Men ta det med en nypa salt, och så försöker du lyssna in så här vad många olika säger. För att även om alla vill veta bäst, så brukar ändå de flesta ha en hyfsad koll. Så att om du hör en person säga detta, så säger samma en annan person som inte använder den här första personen att göra, om den säger samma sak, kanske det stämmer. Så att gå till ett gym och prova. Punkt tre är att boka en PT eller introduktion, eller vad nu gymmet kan ha. De flesta gym brukar ha så här prova på hjälp, eller vad man ska säga, introduktion, så här, här finns det omklädningsrum, här finns det vattenställning, här finns marklyftställning, I don't know, benböjsställning, här kan du bänka, här kan du köra biceps curls, bla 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 bla. Eller om du bokar med en PT, så kan du ju faktiskt gå igenom hur man gör kanske benböj, hur du gör biceps curls, hur du gör militärpressar. Nästa punkt är att ta och typ, om du kan hitta det på min eller hemsida, eller så kollar du någon annan, och så hittar du ett väldigt enkelt träningsprogram för nybörjare. Jag har ju gjort ett sånt som du kan köpa, bland annat, där du får grundläggande övningar som visas i hur man ska göra dem. Och väldigt så här basic övningar. Och sen så bara, så går du in, så har du kanske 4 övningar på ett gym som du ska göra. Du vet hur själva maskinen eller ställningen eller vikten ser ut, så att du vet liksom vad det är du ska leta efter. Och sen så bara går du in och gör det. Och sen så när du är klar, så gör du, så är du klar. Skönt. Nej, men alltså så här. Planera ut i förväg vad du är du ska träna. Att du inte bara går in och så här bara, vad ska jag göra idag? Utan att du faktiskt har en plan. Speciellt om man tränar på ett nytt gym. Det här brukar jag göra även om jag inte... Alltså jag har ju tränat ett par år i alla fall på gym. Men ibland blir det att man tränar på ett nytt gym för att man flyttar, eller så händer det någonting i livet som man behöver träna på ett annat gym. Och då är det bra att ändå ha så här: okej, idag så ska jag träna överkropp. Ja, men då ska jag köra lite militärpressar. Jag ska köra...
biceps curls kanske, bänkpress, latsdrag, ryggrotsmaskinsgrej, ja. Ja men då har jag i alla fall, vad blev det, 6 övningar? Ja men då kan jag köra 4 av dem. Jag kanske inte kommer hitta alla, men jag kommer kanske hitta 4 i alla fall av 6 stycken. Det beror på lite vad utbudet finns på gymmet, om det är stort eller litet, eller om någonting är levtigt eller upptaget eller så här. Men då har jag i alla fall en plan, och sen så får man liksom revidera planen ut efter förutsättningarna. En annan idé, lite obehaglig, men ja, det är att du hänger efter någon på gymmet som du inte känner, men som ser ut som att personen vet vad den har hållit på med. Så bara gör samma sak, och sen så kanske lite mer behagligt om personen vet om att du får följa den, och att den så här, ja men ni kan diskutera hur man gör, och så kan du se om personen faktiskt har koll eller inte. Men jag har gjort så ibland, att personen håller på med någon övning, och sen så står jag lite så här och gör någon annan övning och kollar, och sen så gör jag samma som den här personen gjorde. Och så märker man ju så här, aha, det här funkar, ja det funkar inte. Och sen så brukar jag alltid, en annan sak som jag alltid brukar göra, det är att jag frågar folk, även om jag kanske vet hur personen eller hur övningen ska göra, så frågar jag hur andra gör övningen, eller skulle förklara övningen, för att då får jag, även om jag vet hur det ska kännas och allting, så får jag liksom en annan synvinkel, och då kanske jag får något så här som, alltså det kopplar snabbare för mig, eller hur jag som personlig tränare eller bara vän ska förklara övningen för någon annan. Så att även om jag säger att man ska hålla i magen, sträcka upp över kroppen, spänna allting och bla bla bla, så kanske den här personen säger något helt annat som bara så här, ja men det här var ju ändå smartare att säga. Så jag brukar ändå så här, även om jag har koll, så brukar jag ändå fråga. Och då får ju den här andra personen känna sig smart också. Det var nog mina tips för idag. Jag hoppas att du som nybörjare känner att du fick med dig någonting och att du vågar gå ner. Alltså det är inte så läskigt egentligen, tycker inte jag. Men jag förstår att folk, andra människor kan tycka att det är skitläskigt. Mini tips, det är att om du skaffar ett gymkort på ett nytt ställe, och sen så, det första du kan göra, det är bara att logga in. Gå in på gymmet. Gå in. Byta om. Gå och sätta dig på någon sån här cykeluppvärmning. Ja men, cross trainer typ. Och sen så cyklar du där en kvart, och sen så går du ut och duschar. Och så basta, det är skönt. Och sen så går du hem. För att, alltså grejen är så här med folk som är på gym. Det är ingen som riktigt lägger märke till vad du håller på med. Om du inte står runt och skriker och ropar och härjar liksom, då kommer ju folk se vem du är. Men om du bara så här, om man går in och springer en stund och sen så går du ut igen, det är liksom ingen som kommer titta på dig jättemycket. Och då kan du samtidigt som du är där på din cykel titta på vad alla andra gör. Jaha, den där personen gör sådana benböj. Jaha, den här gör sådana här biceps curl. Jaha, den här gör sådana sit-ups. Jaha, den här håller på med en jättekonstig övning. Så kan du kolla in och liksom spana lite på vad alla håller på med. Så gjorde jag i början, när jag började gymma. Så hade jag så här, jag och Cornelia tror jag det var. Vi hade köpt så här friskiskor, och så höll vi på med så här gruppträningsklass. Men vi bara, nej men vi ska nog testa gymmet. Så då gick vi in och så började vi så här cykla, springa, cykla, jag kommer ihåg. Ja, och så, i alla fall jag vet inte vad Cornelia höll på med. Men jag stod i alla fall och spanade på de här som höll på med olika vikter. Och sen så efter ett tag, några gånger, så vågade jag mig också dit. Och sen så har jag aldrig återvänt till koordinationsmaskinen förutom vid uppvärmning. Så det är vad jag tipsar om idag. Men jag tycker absolut att ni ska testa och våga. Det är skitviktigt faktiskt att träna muskelstärkande 3 gånger i veckan. Rekommenderas av, vad heter det nu då? Fys, tror jag. Som jag har lärt mig på min utbildning, att man ska muskelträna, jag kommer inte ihåg vem som sa det. Men det är i alla fall, de har sammansett hur mycket forskning som helst, och då har de kommit fram till att 3 gånger i veckan är skitbra. Och så ska du träna kondition som är alltså pulshöjande och balans. Speciellt om du är en gammal tant eller gubbe. Okej, tack för mig, ha det så bra, så syns vi.